jobbar på Saab. Vi arbetar inom försvarsindustrin med låga volymer och hög variation. Och i och med den nya tekniken med kollaborativa robotar bland annat så är det lönsamt för oss, även för oss, att automatisera vår produktion. Ja, inom montering så är det ju ganska svårt att hitta bra applikationer. För att processen kan ju behöva justeras under tiden. Och det är ju människan väldigt bra på. Men det finns ju sådana områden där ergonomi eller miljö kan göra att en robot passar väldigt bra. Och det kan typ vara att stryka på primer på rutöppningen på en bil. Jag och mina kollegor åkte hit för att se vad konkurrenterna ställer ut och kika lite på deras robotar och programvaror. Få lite inspiration och koll på vad som händer i branschen.